Och välkomna, nu ska jag berätta lite grann om hur jag gör när jag odlar chili. Det har blivit månadsskiftet februari-mars och då är det hög tid för mig att få sådden i brätterna som jag har. Det finns de som odlar andra sorter. Mina huvudsorter är Espelette och Hot Lemon. Båda är relativt tidiga och ger väldigt bra skörd. Så ja, nu i början på mars så kommer de att ha första frukterna redan i juni och de kommer att ha gott om tid att utvecklas under sommaren i växthus. Jag har också testat att flytta ut Espelette på friland och det fungerar faktiskt också riktigt bra. Det ger inte lika stor skörd, kanske halva skörden mot växthusodlad Espelette, men det ger ändå chili. Nackdelen är vad man... Trots att man inte skulle tro det, rådjuren gillar chili. De äter inte frukterna, däremot går de hårt åt plantorna. Så det gäller att stängsla, som jag har sett i mina tidigare filmer, att det gäller att hålla borta odjuren från odlingarna. Men vad jag gör, det är att jag öppnar den lilla fröpåsen. Chilifrön är ju rätt tacksamma, de är ju hyfsat stora. Det finns ju sorter som är betydligt värre. Betydligt pilligare att så. Men de här fungerar rätt bra. Och här har jag då ett såbrätte med såjord. Kaktusjord kallas det också. Det fungerar faktiskt också att använda gammal blomjord. Om man rensar ur den och solar ur den. Det viktiga är att det ska inte vara massa med näring i den. Är det för mycket näring i såjorden så behöver de inte, dels plantorna inte anstränga sig för att skapa mycket rötter. Och dels så finns det risk att de fina rötterna som bildas bränner. När det gäller sådjupet så finns det en tumregel när det gäller alla sådder. Att man ska så ungefär 3 gånger diametern på fröerna. Och om ni ser storleken på chiliplantorna här, eller chilifröna, så är det en knapp centimeter. Jag sår inte så väldigt många i år för att jag har begränsat plats. Jag har plats för kanske en 70 stora fullvuxna plantor i växthuset. Och då är det onödigt och så. Jag tidigare har stora mängder men det är inte värt böcker att sälja dem på marknaden och så vidare. Men det är ganska enkelt. Jag använder en penna. Sticker ner. Gör små hål. Sådär. Och sen ser jag till att pilla ner ett chilifrö i varje. När det gäller sådana här såbrätten så gäller det att jorden måste ju vara genomfuktad när man sår. Och det gäller att hålla den fuktig sen under hela såtiden. Det finns två, eller egentligen plantorna har ju flera olika växtperioder. Första perioden, nu när de ska fröna sig gro, då vill den ha rumstemperatur och fuktigt. När det gäller chili så är de inte ljusgroende så där behöver du inte ha dem uppe i luften. Men på vissa växter är ljusgroende, de behöver ljus för att fröna ska gro. Och då måste du så lägga sådden ovanpå, då är det ännu större risk att de torkar ut. Men de här chiliplantorna fungerar alldeles utmärkt att doppa ner en i varje hål. Och när jag sedan har täckt brädet så täcker jag över fröerna och sedan så kommer nästa steg. För själva grodden så blir det alltså fuktighet och rumstemperatur. Det är steg 1. Nästa steg, det är steg 2. Då ska de här plantorna växa upp. Det är när de har grott. Då har du alltså fått upp små små groddar. Alltså du ser de första små hjärtbladen kommer upp. Det är de första bladen. Det är inte egentliga blad utan det är hjärtblad brukar man kalla dem. Och när de har kommit upp så kräver plantan mycket ljus. Och det här felet som många gör, speciellt om man sår för tidigt, att knepet där är att du behöver, ju varmare du har desto mer ljus behöver du.
Du kommer aldrig i närhet, även med växthusbelysning, så är det svårt att komma i närheten den mängd energi som finns i riktigt solljus utomhus. Solljus är alltså bara bombar här, och då klarar de även sommarvärmen. Däremot, om du har dina växter stående inomhus, även om de står i ett fönsterbräda, så blir det för varmt helt enkelt. Det gör att värmen gör att växterna växer fort, men de har inte tillräckligt ljus. Då kommer växterna istället för att bli kraftiga och grova rötter att bli långa och spindliga, för att de söker sig efter ljuset. Desperat vill de ha mer ljus. Och då får du vad man kallar för försträckta planter. De är alltså långa och vingliga. Och det beror alltså på att du har haft för hög odlingstemperatur i förhållande till det ljus som är tillgängligt. Vad man gör då är att dels så försöker du få så mycket ljus som möjligt med odlingslampor av olika slag. Lysrör eller som mina odlingslampor. De är ju för sig dyra, men de är bra. Och sen försöker du hålla ner temperaturen. Så du håller temperaturen kanske runt 14-15 grader. Och det är det som är det stora problemet för många av oss som odlar hemma. Att avsätta ett rum med så pass låg temperatur, då måste du ha ett rum till överst. Och dessutom kunna hålla en lägre temperatur där. Jag har ju mitt green room, som jag kallar det, på andra våningen, mitt gästrum. Där kan jag sänka ner temperaturen och hålla dörren stängd. Och det får jag göra ändå, för att katterna älskar ju de här små späda skotten. Och tycker att nu har de tillgång till hela naturen och sätta i sig vad de vill. Men odlar du chiliplantor eller sånt här, så kommer katterna att ge sig på dem. Och om de inte gör det för att käka upp växterna, så kommer de att lägga sig under odlingslamporna och gotta sig i värmen och krossa allting under. Så jag älskar mina katter, fast jag inte älskar inte allt de gör. Så, då har jag satt min första odling. Det var espelett, och jag stoppar ner påsen under i odlingsbrättet för att behålla det. Så jag vet vilka som är sådda var. Nästa portion som jag sätter är hot lemon. Också en väldigt, den är tidig och väldigt, då jag lämnar ett tomutrymme mellan så att jag inte ska blanda ihop dem. En fördel med den här hot lemon är också att de är också inte lika tidiga som espelett och inte lika stora, men de ger riklig skörd och jag använder det i mina produkter. Så därför, och de går inte att köpa i butik, jag har inte hittat det någonstans. Så därför så odlar jag dem själv istället. Och det är samma sak där. Gjort det ungefär en centimeter djupa hål med en penna. Och sen är det bara att stoppa ner dem. När sedan hela, jag har sått alla mina tre sorter. Jag kör bara tre sorter numera. Tidigare körde jag många sorter, men nu har jag skaffat mig mina favoriter och därför odlar jag bara de jag använder mycket av. När hela brättet är färdigsått så är nästa steg att täcka det med plast med lufthål i. Och det är just för att det inte ska torka ut. Det är livsviktigt i det här stadiet att börjar det gro och de torkar ut, så är det kört sen. Då kan du inte, rädda dem. Och det är samma sak ifall du får försträckta planter. Får de för lite ljus i förhållande till värmen och blir försträckta, så blir de långa och smala. Och det är bara skräpplanter. De är bara slänga. De kommer aldrig att bli någonting av. När jag har sått mina tre sorter så är det dags att täcka brättet med plast. Och det gör jag en plast med vanlig gladpack som jag sticker hål på efteråt. Och det lägger jag bara löst över för att se till att hålla luftfuktigheten. Annars kommer ytjorden att torka ut ganska snabbt i rumstemperatur. Och det kommer att innebära att växterna torkar ut, rötterna torkar ut, och då är det kört. Då blir det inget av dem. Speciellt i de här odlingsbrätten har jag märkt att de känsligaste, det är de som är längs kanterna. Och därför så brukar jag försöka vattna lite extra på dem.
Nu kommer det alltså ta ungefär 2 månader tills jag är redo att plantera ut de här. Första steget är alltså att det kommer upp en liten knopp. Då ska de stå svalt och med mycket solljus. Nu kan de, för grodden kan de i princip stå i mörker så länge det är rumstemperatur. Men så fort det börjar visa något grönt så måste de ha solljus. Därför kommer jag flytta upp dem i ett annat rum och ställa dem där. Sen kommer de att växa. Och när de är med, har man bra solljus så kommer de att utveckla rötter i hela de här små pluggarna. Och växten kommer att vara ungefär 5 cm hög och det kommer att vara helt täckt med grönt här. Då planterar jag om dem, det är som steg 2. Då planterar jag om dem i små 10 cm krukor. Tanken är då att rötterna har nu fyllt ut hela den här lilla pluggen. Och man då, de söker sig ut till de tar emot och sen söker de sig neråt. Pluggen är genomsprängda rötter. Du flyttar dem då till en lite större kruka. Och då fungerar det på samma sätt att de går ut och till kanterna på krukan med rötterna och sen sprider de sig. Och då får du en 10 cm kruka genomsprängda rötter. Och den krukan använder jag sen när jag planterar om dem i slutkrukan som är en 10 liters kruka. Tanken med det här att omplanteringarna i flera steg är så att rötterna ska fylla varje kruka. Annars finns det en risk, jag vet inte om det är sant, men jag går på den teorin. Att om du planterar dem direkt i en stor kruka så kommer rötterna att söka sig ut i kanterna och sen sprida sig därifrån. Du får alltså inte ett lika stort rotsystem. Därför så kör jag på det här sättet. Jag kommer återkomma i juni. Då ska jag visa med hur det har gått med mina planter när de står ute i växthuset. Och jag kommer också att visa hur om jag gör omplanteringen. Jag har förresten skrivit om det här tidigare på min blogg. Så att vill du veta lite i förväg så kan du gå ner och titta på länken nedanför. Ja, då syns vi när planterna börjar växa. Och ha det så jättebra. Ge mig gärna en sån här ifall du gillar vad du ser. Och följ mig gärna om du vill veta vad som händer här på gården. Ha det så jättebra. Hej då.